44-15 en aktie har minskat i värde enligt tabellen, så ska vi ta 1, 3, 6, eller okej, vi skriver det också. 242, 3, 212, 6, 185, sen 8, 869. Anpassa en exponentialfunktion till värdena i tabellen. Ska vi ta graf 1 då? Ser ut sådär. Ska vi kalk. Men den här gången ska vara exponentialfunktion. Så vi trycker F6. Sådär, x. Så vi trycker F3. Ska vi ta inte den här, inte den med E. Vi måste sätta den här. Så har vi, som de har sagt där. A multiplicerar med B och på till X. A är vår F2 trycker jag nu. Så som ni ser, den minskar med 5%, 0,05. Därför är det 0,95 där. 251 från början. Och den minskar 5%. Så svara denna, vad kostade aktien i inköp enligt funktionen? Och den här, det här är vår C. Och sen det blev bara, stackare som hade den aktien. Så om vi drar nu då, ser det så här. Så. Det ser ut så. Den följer rum 2, sen lite där. Så om jag går tillbaka en gång till. Så att ni ser. Där är vår C200. Så har vi I är lika med 251. Multiplicerar med 0,95 och på I till